Gotet i Malmö har två eventlokaler, Gradängen och Hörsalen. Och det här är Gradängen. Gradängen här ligger precis intill våran öppna arbetslounge. Här har vi läktare med plats för upp till 40 personer. Och vi har en kamera i taket så att du kan livestreama ditt event ifall du vill ha ett hybridevent. Våra samarbetspartners är också alltid på plats, så vi har personal som hjälper dig inför och under hela ditt event. Gradängen är optimerad för föreläsningar och hybridevent och den ligger vid ingången för att bjuda in till öppenhet och en kultur av gemensamt lärande. Vem som helst som går förbi är välkommen att lyssna in och kanske delta. Det spelar ingen roll om du är del av det här communityt, inte visste om att det fanns möjligheter att lära sig på det här sättet helt kostnadsfritt i Malmö. När du ser det här så är du välkommen. Vårt mål med GoTo10 och event här i Gradängen är att bidra till en mer inkluderande mötesplats. Det var allt om Gradängen. I nästa video pratar vi lite mer om Hörsalen, som är vår andra eventlokal. Och missa inte videon där vi introducerar våra eventvärdar. Titta på det!